När man behöver addera eller subtrahera bråk med olika nämnare, då gäller det att hålla tunga lite rätt i mun så att man inte gör något galet på vägen. Det är egentligen inte så svårt om man har lite bildstöd som här, titta på de här. Då blir det ganska självklart. Vi ska ta ett exempel. Och då tar vi en halv plus 3/4. Det där motsvaras en halv cirkel och det där är 3/4 cirkel. Och ska vi lägga ihop det här så ser vi att det är en fördel om vi skulle kunna göra allting till fjärdedelar. Så där va, vi delar lite på den där så att vi ser att det verkligen är fjärdedelar. Det betyder att vi kan ju skriva den här istället som 2/4. Och den där får fortsätta att heta 3/4. För då har vi båda som fjärdedelar. Och då är det lättare att lägga ihop. För det är ju fjärdedelarna som är liksom själva delen. Det som vi behöver ha samma av. Annars kan vi inte lägga ihop dem. Och det vi egentligen har gjort här är att vi har förlängt med 2 bara. Vi har multiplicerat täljare och nämnare med 2. Då får vi 4 i nämnaren och 2 i täljaren. Så kan man göra. Men om man vill veta varför så kan man också se att det verkligen stämmer här. Och lägger vi ihop det här så blir det ju fortfarande fjärdedelar det handlar om. Det kan inte bli något annat. Ett vanligt fel är att man tänker att fjärdedelar plus fjärdedelar blir åttondelar. Men det är fortfarande fjärdedelar det handlar om. Så det här blir ju 5/4. 2 + 3 = 5. Det är ju så många bitar vi har, för varje är en fjärdedel. Det kan vi se ganska lätt om vi lägger dit den där. Då blir det ju en hel som är 4/4 och så en ensam fjärdedel. Så det betyder att vi kan också skriva det som en hel och en fjärdedel. Det där är ju en hel cirkel och så en fjärdedel. Så man kan skriva det på båda de sätten. Och vi tar ett till exempel där vi tar subtraktion istället. Och då tar vi 1/4 minus 1/6. Och nu har vi inga sådana här tårtbitar att testa med, så nu måste vi faktiskt se till att få det här till samma nämnare i alla fall. Och då kanske man ser att båda de där skulle man kunna förlänga till att få till 1/12. Om jag multiplicerar den med 2 så får jag ju 12 och den med 3 så får jag också 12. Då måste jag göra samma sak där uppe också. Gånger 2 där uppe, gånger 3 där. 1 gånger 3 är ju 3 och 4 gånger 3 är 12. Alltså 3/12 är samma sak som 1/4. 1/6 blir då 2/12 eftersom 1 gånger 2 är 2, 6 gånger 2 är 12. Och då kan vi räkna som vanligt för då har vi gjort det till 1/12. Då har vi 3 stycken 1/12 minus 2 stycken 1/12 och det måste ju vara 1/12. Så ser man till att få samma nämnare när det gäller subtraktion och addition med bråk, då är det bara att räkna täljarna som vanligt.